nämligen skrivit en låt till. Nej, jag har skrivit många låtar, men kvällen är ung, jag har en låt med mig till här i bagaget. Den här låten behöver ingen presentation. För den här låten jag slog igenom är för mycket, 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 mycket länge sedan. Och kom ihåg, jag var bara 10 år gammal då det begav sig. Hörrni, vill ni ha er mörkret hos mig? Thank you so much. Thank you too much.